Tjena! Idag ska jag göra en seriös video och den ska nämligen handla om mobbning och sådär. Så vi kör igång direkt. Så alla har någon gång varit dåligt, kanske till och med funderat på djup allting. Liksom bara somna in och bara lämna allting. Men är det verkligen värt det? Alltså jag vet att jag själv inte kan förändra världen. Men jag vet att tillsammans så kan vi i alla fall göra lite skillnad. Mobbning är någonting av det värsta, alltså verkligen värsta som finns. Och att man kan få folk att må så extremt jävla dåligt, det är bara sjukt. Att de till och med kanske skär sig själva, alltså skadar sig själva. Att du liksom som människa kan få någon annan att vilja skada sig själva, alltså det är bara sjukt. Alltså att man kan få folk att fundera på självmord, att man kan få folk att alltså försöka göra självmord, att de till och med kanske begår självmord. Alltså förstår ni så jävla sjukt det är, eller? Det är riktigt jävla sjukt. Självskadbeteende är inte bara att man skär sig, utan det kan också vara att man ligger runt och att man visar sin kropp för att få lite en uppmärksamhet man vill ha, liksom som man behöver. Man röker och slutar äta, yeah, you name it. Alltså du fattar. Alltså alla hatar mobbning. Så det kan ju inte finnas en enda jävla människa som gillar mobbning. Eftersom att alla hatar mobbning, varför slutar inte alla bara kränka ner varandra och bara tracka på varandra hela jävla tiden? Eftersom att alla hatar det. Ingen vill ju vara med om det, ingen vill se någon bli med om det. Varför slutar vi inte bara då? Du som någon har skrivit hat till någon eller mobbat någon eller tryckt ner någon eller alltså gjort någonting som inte är okej mot någon. Kan du berätta för mig varför du gjort det? Alltså bara en enkel förklaring. Säg bara varför du till exempel skrivit hat till någon. Säg varför. Vad har den personen gjort för att förtjäna det? Kanske var det så att du tyckte jag var snyggare än dig och att du kanske inte får den uppmärksamheten som den personen får. Varför inte bara ge en komplimang istället? Varför ska du tvungetvis skriva hatkommentar bara för att... Varför inte bara ge en komplimang istället? Varför? Jag bara vet varför. Vad är det som driver er till att ni ständigt ska sitta och skriva till exempel hat på nätet? Vad är det som får er att vilja göra det? Bara berätta, så jag blir inte arg, jag blir inte arg. Jag vill bara veta vad det är som driver er. Vad är det som är så jävla kul med det? Vad hade ni till exempel gjort om er son eller dotter hade fått så mycket hat att den till exempel började skada sig själv? Den slutat äta? Att den försökte självmord? Att den mår så jävla dåligt att den gråter och inte ens går till skolan? Hade ni tyckt det var roligt? Nej, för ni vill inte att er son eller dotter ska vara med om detta. För ingen ska vara med om detta. För det är så jävla hemskt och ingen ska fucking vara med om det. För det är... Så det är fan inte okej. Okay. Ingen vill ju att detta ska hända, så varför slutar inte alla bara fucking tracka ner på folk? Varför inte bara ge en fucking komplimang istället? Alltså det är bara att lägga ner nu helt seriöst. För att ingen mår så dåligt, varför lägger inte alla bara ner? Hade du velat att någon ständigt trycker ner dig för vad du gör och hur du ser ut och allt det där? Nej, jag trodde väl det. Så varför lägger du inte bara ner? Tänk på vad ni gör, för det här är bara skit. Man kan inte hålla på så här. Alltså, någon måste göra någonting åt saken. Alltså, vi måste verkligen försöka lösa det här. För att man kan inte göra det själv, men alltså, om alla hjälps åt så kan vi försöka få det lite bättre. För att man ska inte behöva gå igenom detta som en vardagsmat. Det ska man fan inte. För det är fan inte kul då. Och det slutar inte bra heller. Man kan inte gilla allt och alla, alltså det förstår jag. Men man kan ju fan jag skriva hat, mobba folk och trycka ner folk. För att, alltså där går fan gränsen. Stör dig på en person, håll käften. Alltså håll dig inom det helt seriöst. Det är ingen som bryr sig om din åsikt, om du tycker illa om en person. Alltså det är ingen som vill höra det. Alltså stör dig på den. Bara blocka personen. Bara blocka personen helt seriöst. Så du slipper se den om du nu stör dig så jävla mycket. Du ser en brud som har en skitsnygg väska och du kanske inte har möjlighet att köpa en sån. Istället för att skriva hat, ge henne en fucking komplimang. Tänk noga innan du skriver fucking hat eller kränker någon eller trycker ner på någon och mobbar och sådär. För att du vet kanske inte vilka jävla konsekvenser det kan bli. Hur mycket du kan skada folk och hur mycket du kan skada, alltså hur mycket du faktiskt skadar den personen. Hur mycket du kan såra en person som bara säger ett så kort ord som ful. Vet du hur mycket det faktiskt kan såra folk? Att ständigt höra hur jävla ful man är varje dag. Alltså det är nog inte så jävla kul, eller hur? Vet redan att personen är på botten. Att den verkligen mår som sämst. Och då kan bara ett ord som ful, äcklig, hora eller vad fan som helst göra att personen verkligen tar steget och tyvärr, alltså tar sitt liv. Alltså förstår ni hur jävla sjukt det är? Att ord kan göra så folk fucking tar sina liv. Alltså det handlar om fucking liv här.
Du kanske trodde det är kul när du sitter och skriver på din jävla data eller telefon när du sitter och skriver hat. Men förstår du att det kan vara ditt fel till att en person har tagit sitt liv? Förstår ni så fucking sjukt det är eller? Du ska läsa upp lite hat som jag brukar få dagligen och sådär. Du är så misslyckad, du klarar inte ens av att gå till skolan. Gå tillbaka till tåget och hoppa. Ingen vill ha kvar dig här. Du är inte stark, du försökte ta livet av dig. Då är man fan inte stark. Hora, gå och dö. Gumman, din pappa, det älskar dig inte tillräckligt om han lämnar dig. Vilken pappa skulle ta självmord oavsett hur jobbigt man har det? Han har ju ens barn för att leva. Så han älskar dig inte tillräckligt för han fucking lämnade dig. Ingen vill ha dig, du är så jävla misslyckad. Kul att din pappa hängde sig. Haha, fin på bilden men på video så usch i verkligheten ser ut som en jävla trafikolycka. Du, din pappa tog livet av sig, lämnade dig kvar. Om han älskar dig skulle han fan inte lämna dig. Det var ditt fel att din pappa hängde sig. Han pallade inte leva med sin hora som dotter. Så jävla ful och äcklig är du. Din pappa är inte stolt över dig. Din pappa tog livet av sig för du var så sexy så han kunde inte låta bli att våldta dig. Jag bara klargör att min pappa har absolut inte våldtat mig. Såg du när din pappa hängde sig? Såg du av han då också eller? Alltså ser ni så sjukt det här är? Jag får sånt här dagligen och det är alltså 100 andra personer som får sånt här dagligen. De kan bli påhoppade i verkligheten i skolan. Alltså vad fan som helst. Förstår ni så sjukt det är? Alltså vad folk är kapabla till att fucking göra. Du kanske redan är på botten och mår dåligt. Men om då någon kallar dig ful just den sekunden så kan det vara det som får dig att verkligen vilja ta sitt liv. Även om du är på din lägsta punkt just nu att du mår sämst så vet jag att du, alltså samma sätt som jag och alla andra människor i världen, så har vi en liten del i oss som vill kämpa och det är den delen som till slut ska vinna. Jag trodde aldrig att man kunde gå till typ så här bup och snacka med någon och att det aldrig skulle hjälpa. Men jag gick dit och jag fick medicin. Jag fick ta tabletter och sånt för att jag skulle må bra. Har man mått dåligt ett tag, så, alltså vad man än gör, det blir inte bättre. Då måste man ta tag i och fixa medicin. För att då är medicin kanske det enda som hjälper. Alltså det är olika från person till person. Är det så för dig att allt är skit just nu? Trivs du med din familj? Trivs du med dina vänner? Trivs du i skolan? Alltså, trivs du med ditt liv? Alltså, du kan ändra på allt som är fel i ditt liv. För det är ditt liv och det är du som bestämmer vad du ska göra i det. Gör en lista, skriv before I die. Och så skriver du massa saker du vill göra innan du dör. Om du till exempel vill åka till USA. Om du vill hinna skaffa barn och bo i ett jättefint hus. Och ha världens bästa jobb och träffa så många otroligt fina personer i ditt liv. Ja, vad vet jag, vad har du för drömmar? Skriv ner dem, för då har du ett mål och då har du någonting du ska uppfylla och då har du någonting att kämpa för. Ska du verkligen slänga bort allt det på grund av idioter som vill trycka ner dig? Alltså istället för att skada dig själv på många olika sätt, varför skadar du inte dem? Det är ju de som har tryckt ner dig. Det är de som fått dig att känna så som du gör. Det är inte du själv som har tagit in i din hjärna att du är ful, äcklig och att du inte förtjänar att leva sådär. Det är ju folk som har sagt det till dig. Så säger ju inte att ni ska gå och misshandla folk och sådär. Men alltså om folk inte fattar att det de gör är fel, så måste man ju för fan göra någonting åt det. Alltså vi måste, det kan ju inte bli, alltså det kan inte vara så här för helvete. Så om du ser en ensam person i skolan eller någonting som kanske verkar lite nere, eller bara ser en ensam person, säg hej. Alltså ett hej kan göra så jävla mycket. Jag vet det själv för att när jag har varit ensam i skolan och allting bara varit helt fucked och jag bara varit skitledsen. Bara en person sa hej till mig. Jag blev skitglad. Alltså även om du blir, bara gå fram och säg hej. För det kan förändra allt. Det kan till och med göra att den personen faktiskt får lite mer upp att den vill leva liksom. Förstår ni vad jag menar? Bara le mot en person kan också förändra allt. Alltså ett leende, att någon ler mot dig. Alltså jag blir jätteglad att folk ler mot mig och att folk blir glada av det man gör. Och allt det där. Alltså det får en verkligen att vilja fortsätta. Ta tag i ditt liv. Fixa det nu innan det är för sent. Är skolan inte bra? Byt skola. Visst, det är jävligt svårt i början och jävligt stelt och pinsamt såhär. Man känner, nej, jag frågar inte. Det kommer hända samma sak på förra skolan. Men du ska aldrig, alltså du ska inte tänka så. Du måste tänka att det ska försöka bli positivt. Funkar inte i den här skolan? Byt igen tills du hittar det stället du trivs i. För att fixa upp dina betyg och få den framtid du vill ha. Du måste göra saker som får dig att må bra. Om du gör saker som får dig att må dåligt så kommer du aldrig komma någon vart. Men gå på någon sport. Gå på fotboll, handboll, tennis, dans. Alltså vad fan som helst. Någonting du gillar. Det är ett fritidsintresse som får dig att vilja kämpa. Att du vill kämpa för det, att du vill bli bättre på det. Och att
Jag vet inte, du kanske vill bli världsmästare på det, vad vet jag. På en sport så kan du hitta vänner för livet. Du går på en sport, du har hittat vänner som gillar exakt samma sak som dig. Och ni kämpar för samma sak och du hittar verkligen vänner för livet. Det är skitbra och du behöver dem. Och du behöver en fritidsintresse för att hålla dig igång. Man kan inte sitta instängd i sitt rum varje dag. Man måste ha någonting att göra också så man har någonting att kämpa för. För tiden bara går och det är lika bra att sätta igång och fixa ett liv nu. För jag lovar att det kommer att bli så jävla bra. Lämna världen så kommer allt bli svart. Du kommer aldrig se din familj igen, aldrig kunna träffa dina vänner. Du kommer aldrig kunna gå till skolan som vanligt. Du kommer aldrig kunna liksom se på tv. Du kommer aldrig kunna äta all jävla god mat. Du kommer aldrig hinna göra allt det som du vanligtvis är van vid att göra kanske. Vill du verkligen lämna exakt allt det? Och du vet att dina nära, de kommer också få konsekvenser om du liksom till exempel tar ditt liv. Eller om du bara försvinner liksom. Det får konsekvenser för att de kommer så sjukt jävla dåligt och ja, vem vet. De kommer att lika dåligt som dig och kanske sluta likadant liksom. Nej, det vill du väl inte. Du vill inte att dina nära och kära, alltså de som betyder mest för dig, ska må dåligt. Det vill man absolut inte. Så lev för dem. Alltså lev för personerna du älskar. Du lever för deras skull, kämpa för deras skull. Alltså gör det. Du känner exakt just nu, jag vill bara dö. Ta och hämta vatten, kallt vatten med is. Ta choklad eller någon annan sorts mat du gillar, snacks eller vad fan som helst. Se på Disneyfilm och bara sitta och kolla. Du ska inte sätta på någon jävla kärleksfilm eller sånt där deep shit som för, alltså det får dig bara bli mer deprimerad. En film som gör dig glad och happy liksom. Sen går du och lägger dig. Bara sov ut. Ställ inte alarm dagen efter för att du ska inte stressa och sådär. Alltså, då får du bara sånt där stress att du måste gå upp och göra någonting. Du ska sova ut så länge du vill och tänka igenom vad du gjort. För du måste vila liksom. Du måste tänka igenom vad du håller på att göra och hur du mår och vad du vill göra med ditt liv. Vill du verkligen må så här? Nej, det vill man inte. Man vill inte må så. Du kanske inte inser vilka liksom konsekvenser det blir om du lämnar. Dina föräldrar kommer att bli helt jävla knäckta. Dina vänner, dina syskon. Fan, din lärare, alltså hela skolan, folk som bara träffat dig, folk som vet vem du är, folk som någon gång har pratat med dig kommer bli drabbade. De kommer faktiskt med dåligt av dig. Du kanske inte tror det, men du är mer värdefull än vad fan du tror. Du måste bara inse dig själv och det tar en jävla tid. Man måste verkligen inse att man är värdefull, att man betyder faktiskt någonting för folk. Gå och ställ dig vid spegeln nu. Kanske känner, nej det är töntigt och så här, men alltså bara snälla, för din egen skull. Ställ dig i spegeln. Säg till dig själv och kolla på dig själv. Jag är så jävla fucking vacker. Jag är så jävla stark. Och jag ska klara det här. Jag ska inte låta en jävel trycka ner mig. För jag ska nå mina mål och min dröm. Säg det till dig själv. Och kolla på dig själv. Så lova mig att aldrig se ner på själva. Alltså, ni måste försöka vara positiva. Alltså, ni är så jävla vackra och så jävla uppskattade av folk. Alltså, ni är värdefulla. Ni betyder mycket för folk. Säg inte ner på själva, för ni, alltså, ni är inte värda det. Ni är värda så jävla mycket kärlek. Alltså man ska inte se ner på sig själv. Ni är så jävla vackra, så jävla underbara och fantastiska människor. Och jag vet fortfarande att jag inte kan förändra världen. Men jag vet att tillsammans, du och jag och många fler, ska vi få den i alla fall lite bättre och kanske till slut bäst. Bara vi tillsammans kämpar. Ni inser kanske inte själva att man faktiskt betyder någonting. Jag brukar själv känna mig värdelös och att jag inte borde finnas och sådär. Och att jag är ful och så här. Men även fast jag får liksom över jättemånga komplimanger varje dag. Alltså jag får jättemånga komplimanger varje dag. Men ändå känner jag sådär. Men vi måste försöka inse att vi är vackra. Vi är underbara. Och vi behövs. Alltså vi betyder mycket för folk. Folk faktiskt tycker om oss för den vi är. Jag vet att tillsammans kommer vi klara detta. Alltså fortsätt kämpa för det du vill. Alltså fortsätt kämpa för livet. Och för dem du älskar. Ditt liv är inte slut än. Du vet att det inte är slut än. Ditt liv slutar inte så här. Det ska inte sluta så här. Det är fucking amazing, okej? Okay? Så att säga inte ner på dig själv. Och ni ska veta att jag finns för er om ni vill prata eller sådär. Ni kan mejla mig om det är någonting. Min mejl är tovabullet@hv.com. Den står i beskrivningen också. Så att det är bara att mejla om det är någonting. Och så sådär, för det är då jag ofta svarar just där. Så finns jag här för er och kommer stötta er och hjälpa er. För att ni, ett liv slutar helt enkelt inte här. Ni ska fortsätta kämpa. Ni ska ha en perfekt framtid, okej? Okay? Glöm aldrig att ni är fucking vackra, amazing och ni är bäst.
Och sen har jag en deep shit-lista på Spotify. Jag kan länka den här nere med lugna låtar och sådär om ni vill lyssna på såna. För jag vet att jag får många frågor om det på Ask, så att den länkar jag där nere. Glöm nu fan inte att ni är bäst och att ni är fucking vackra. Att ni betyder mycket för folk, okej? Glöm aldrig det. Kram. Vi tar en liten fin kram. Hej då, lycka till med allting nu. One.